Hej alla! Ta med dem då! Hej Sanna! Nej men helt allvarligt. Hej allihop! Jag bara undrar vad som händer! Ja, nu ska Frank köra introt, för jag gjorde inte bra. Yo yo, it's your dude here in the Zanzibar. Oh my god. Hej och välkommen till en ny video. Idag är jag också han som har varit med i en sketch. Vad andra saker? Har du? Jag kommer länka hans kanal i beskrivningen och hans lille bror. Och ja. Men ja, jag ska ju vad var det? Jag ska filma vad vi gör idag, för ja. Här sitter Frank här och jag nudlar. Jag klipper. Klipper nudlar då. Alltså, det är inga jag kvar. Jag klipper inte nudlar. Kolla nu. Kolla. Vänta, jag klipper bort det. Kolla, jag är helt galen. Säg. Så. Åh! Oj, jord. Du slår i huvudet. Kolla vad gott. Nu håller vi på att nulla här. Och ja, han är på toa. Så han är exakt där inne. Ja. Där är han. Ni hörde väl kanske bra. Lite ganska bra. Hej då! Och när han har kissat klar så är nudlarna klar. Och det är mig! När han har kissat klar så är nudlarna klar. Mm. Det är så falskt som möjligt. Ah, little bird and I feel... Nu är mina... Dina nudlar. Kolla på det här sättet, vad det är bra. Lille, det var inte alls det här var det. Nej, men alltså när man kolla det här ser så äckligt ut när man kollar så här jättenära med kameran, man bara oj. Alltså det ser ut som en seriös bajs. Det är som bajs. Ja. Oj, vilken dålig fokus det blev nu. Vilken dålig penis det blev i alla fall. Oj. Titta vilken bra kanal, oj, jag är lite poppa gamer, nej, skönt att vara, den här är bäst, vänta, titta. Det är din kanal, det där. Nej. Ja, du äger kontot också. Alltså, du borde nog hålla koll lite på nu då. Tänk så här får vi på film när nudlarna dör. Nej, är det inte de här döda? Kolla! Sala! Jävla Liverpool! Whoop! Jävla kung! Ja! Oj! Nu är vi här. Ja, nu är vi här. Jag och Frank är här. Ja, här är du. Kolla på han här. Så det här ska bli riktigt nice. Då vill jag äta typ mina nudlar och sådär. Nej. What do you mean? Där är ju Frank. Säg hej. Tjena. Här. Vad ska vi göra nu? Ben Mikus! Vad ska vi göra nu? Va? Vad ska vi göra nu? Ja, vad ska vi göra nu? Nej, vad vill du göra? Vad jag vill göra? Jag vill spela FIFA. Men då gör vi det. Men det du vill inte. Det vill jag visst. Nej. Det vill jag visst. Men vad ska vi göra nu då? FIFA. Ska vi spela FIFA?
Jag har sinneslag. Nej, det har inte. Skriv, vem var du på Storälskar då? Suarez. Nej. Jo. Nej, du har inte alls det. Jo. Då ska vi kolla. Suarez. Ja. Nej, jag har Stuani i form. Nej, jag skönte bara. Jag har Rodrigo blå. Nej, jag skönte bara. Men säg bara. Suarez. Nej. Jo! Du har inte Suarez. Mitt lag kostar 2 mille. Ska du köpa en boppe? Jag har den här i mitt lag. Nej, det har du inte. Han kostar jättelite. Kostar 500 000. Jag har inte. Ja. Det kostar 390 k. Ja, men jag har saxan. Det är 110 000 mer. Mm, ja. Nu ska pappa gå hem. Bajsa på er. Ja, som ni hörde så ska jag gå hem nu alltså. Så. Fortsätter imorgon. Vad menar du, fortsätter? Jag fortsätter imorgon. Fortsätter var? Vloggen. Men jag vill bajsa lägga upp den idag. Jag vill lägga upp den idag. Bajsa. Så kolla vad han håller på med. Bajsa. Jag lämnar det här i sitt nu. Nej. Hej då. Nej. Bajs. Frank, jag råkar tappa min mobil i toaletten. Bra Frank, va? Bajs. Nej. Bajsa. Korv. Jag skulle filma. Vad vill du säga? Got the dance moves. Bajs. 2000 years later. Hej då. Ja, men Frank, jag sticker då. Men du måste bajsa först. Oh my god, hej då. Hej då. Nej, jag glömde min väska.